precis framför istället. Skellefteå som kommer på den här möjligheten. Oskar Nilsson med en fin parad utav Jussi Rynäs. Och en misslyckat inspel och istället för direkt skott Andrew Gordon så passade han mot Jarno Kärki. Gordon tar sig förbi bevakningen, öppnar upp det. Här kommer Andrew Gordon och Gordon försöker hitta Lundmark. Skjuter rakt på Skellefteå spelare, öppnar upp det för en 3-mot-1 då för Skellefteås del. När läget ges där i Ken Hugg som inte passerar. Lindström lyckas med det där elegant för Edén och vilket klapp-klapp-spel! Men det är ju framförallt Joakim Lindströms den andra passningen här till Frödén som i sin tur hittar en magnifik passning på bladet. Lindström mot Max Lindroth håller i lite grann, släpper precis i rättan tid. För hans del, Filip Broberg söker styrning och pucken ligger och dansar men Måli får inte in pucken i nätmaskan bakom. Lund. Oj, vilken plockhandske utav Gustav Lindvall. Annars bra där, Brock Little som tar kamp. Kiskenen bakom ryggen, öppnar upp det för Filip Broberg som nyper till. Kommer upp i skottlinjen där på Broberg. Länge i Linköpings egna zon. Mikael Frycklund, mindre än minuten kvar på utvisningen. Rickard Hugg. Rissanen, Brock Little. Skottläge och där kommer kvitteringen. Och det är Linköping. Delikat inspel. Och Jakko Rissanen som kommer ur egen zon. Henrik Törnqvist. Jimmy Andersson. Junland som följer med upp i anfallet. Jonas Junland och Junland! Joakim Lindström tar sig förbi Hampus Larsson. Lindström med skottet. Rynnes med räddningen med klubbhandsken. Jonathan Jonsson lägger den pucken i murgaven och sen ligger pucken fri för ett ögonblick innan Jose Rynnes. Lindström. Lindström som avlossar skottet. Rynnes med räddningen i första läget. Retur lämnas.